37 lösekohundsystemet. Vad jag skulle kunna göra är att jag dividerar båda med 10. Båda ekohunden alltså. Så det blir lite enklare. Så blir det så här. 10x är där med 9y är lika med 75,5. Den andra är 9. X är där med 10y är lika med 76,5. Och sen kan jag göra är att jag multiplicerar den här med negativ 10 och den här med negativ 9. Är positiv 9. Så vi har 90x är där med 81y är lika med 75,5 multiplicerar med 9 så har vi 679. 5. Och den andra så har vi negativ 90x. Så det här med 100. I. Vi gick tillbaka ändå. Kunde. Jaha, okej. Lika med. Ja, 765 igen då. Negativ. Så den här blir 0. Vi har 19. I är lika med minus 679,5 minus 765. Så får vi negativ 85, negativ 85,5. Så vi dividerar båda led med negativ 19. Så har vi I är lika med. Dividerar det med 19. Negativ 19. Så har vi 4,5. Så har vi svar för y. Som är 4,5. X letar vi efter nu. Ni kan använda vilket som. Så har vi 100x. Här där med 90. Multiplicerar med 4,5. Är lika med 155. 100x. 90. Multiplicerar med 90. 4,5 menade jag. Multiplicerar med 90 är 405. Är där med 405. Är lika med 755. Om vi adderar båda led med 405. Nej, subtraherar. Förlåt. Subtraherar. Nej. Inte. Så nu kommer det. Subtraherar båda led med 405. Så den här blir 0. Så har vi 100x är lika med 0. 5. 350. Vi där med 10. Är 100 menade jag. Alla fick jag 10. X är lika med 3,5. Så här är x är 3,5.